Ja, då står jag här med Anna Holmstedt. Precis spelat in en podd. Ja. Hur tyckte du om det? Nej, det var jättekul. Ja, det var, vad pratade du om? Nej, vi pratade mycket om entreprenörskap inom det digitala. Vad man gör som entreprenör, vad jag har gjort specifikt och varför den digitala resan är viktig. Mm. Och om man är ett stort bolag, det pratade vi också om, man är ett stort bolag och liksom är, tror jag känner att man är en bransch som håller på att förändras. Ja. Man ser döden komma. hur ska man tänka om man försöker dra på det här? Du har några tips? Nej, men jag tror att man kanske inte ens ser döden. Nej. Man tänker så här, det där är inte riktigt vår business. Vi har ju kvar väldigt mycket av vår huvudaffär här. Ja. Så tänker jag att utmana er. Träffa entreprenörer som håller på att bygga bolag inom precis det ni gör, fast på den digitala arenan. De är kämpande säkert, de har en ny idé. De kanske behöver kapital. Se till att få in dem i era led. Utmana investera i dem. Titta, bjud in dem till ledningsgruppen, häng med dem, kanske kan de sitta i en lokal hos er. Få upp deras liksom mindset hos er så att ni verkligen fokuserar på vad man kan göra annorlunda. Stort tack. Tack.